Tjena Oskar, ska vi se lite vad ska göras. Grunderna är jättebra som alltid. Börjar vi starten här så ser vi att det blir lite under plan. Lite rullning i händerna. Det är mjukare, sätter den lite mer så det kommer i plan. Nummer två här så är det ju hit här. Så blir det en väldigt kort sving och så en längre sving. Armarna får böjas i baksvingen mjukt. Släpp efter höger, höger höft. Här är du kvar. Och så börjar det lite mycket med händerna i nedsvingen, inte kroppen. Det blir ju att du släpper ut vinklarna här ganska mycket. Som gör att du kommer lite rundat igenom. Här ser vi det som händer, släpper ut vinklarna. Får inte det trycket i bollen. Så bakåt, bättre start, mer över plan, vrid upp så att det är något som du drar upp mot, så du vill ha lyft och längre sving. Det är det jag ska göra. Bra, Oskar.